il y a pas répondu à la fin. Voilà. Ouf, un peu spécifique, c'est un peu. Ouais, je peux noter. Där grabbar nu ut och går. Nu kom den här till också. Mm, två. Solstrålarna kommer ner. Små kvarfiskar. Låt farsan kolla den här också. Ja. Visst är det häftigt? Och så ligger en eka där. Otroligt hur de kan göra sånt här. Kommer de här igen?